Han ska de här färsaren. Välkomna ska ni där på en helt ny video här på kanalen. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt här på kanalen. Det är Bickarskoga mot Kristianstad. Jag har inte ändrat kunna så värst mycket. Vi gör så. Och så gör vi. Ja. Så. Ja, vi gör vi. Så gör vi då. Och backarna får vara som de är. Och så är målvakt Alexander Stefan Stefan står idag. Som sagt idag också. Men det är mot Kristianstad. Det är Skånelag då. Det är hemmaplan igen. Vi vann senast mot Almtuna med 2-0. Och nu är det match igen. Vi ligger femma i tabellen efter en spelad match. Så vi sätter igång med gamet. Och glöm inte tumme upp, kommentera, prenumerera, slå på med tidsklockan för att ni missar någon gång. Så sätter vi igång med gamet. Så vi ses där. Välkomna till Nobelhallen Arena i Karlskoga. Och då är det IK ska samtänkt säga. Det är Kristianstad IK som är på besök. Christian Engstrand står i bortalaget. Medan Stefan Sten står i hemmalaget. För matchen hände inte så mycket. Var ganska svårt att spela in och hitta det. Men nu. Nu är det dags igen. Det är i Karlskoga Arena. Och. Ja, då är den här matchen igång. Jönsson. Nära. Tidig boll igen för Karlskoga. Här kommer Torell försöker med Tinda. Aj. Jag är så dålig på friläge där. När Kristianstad kommer där. Jag har vissa planer nu faktiskt. Kanske, vi säger det sen. Nej, då kommer 1-0. Ja. Jag har faktiskt vissa planer på att köra de två lagen som åker ur SHL nästa år, säsong på 1-0-22. Eller inte åker ur, de två som kommer sist i SHL kommer få båda två åka ut. Och kommer, om jag går upp med Karlskoga, köra då Karlskoga. Annars kommer jag nog köra ordinarie som det är verkligheten. Vi får se hur vi gör där, men... Ja, Kristianstad gör ju då 1-0 där. Vänder. Jönsson! Och det är Björklund och det är jätteräddning av Engstrand. Han är på en backhand tyvärr. Björklund! Nej, inte den heller. Torell! Nej. Ja, kan inte göra någonting. Alltså det jag menar, alltså det är liksom inte... De har lägre rensa och det har de gjort på riktigt. Lag anfaller såklart. Ja. Lag anfaller ju såklart i... Om de har lägre anfaller, men man åker inte runt i egen zon och letar. Tills man kan komma ett öppet läge. Och anfalla. Ja, det är riktigt kastprogrammerat, ärligt talat. Men 1-0 till Kristianstad. Inte jätteväl förtjänt. Det är vi som har lägena med Engstrand på i kassen. Men... Kanske lite savigt i försvarsspelet. Men annars i det läget. Men annars är det vi som har matchen. Då är jag såklart andra perioden snart igång. Och då är det powerplay lina nummer 1 som börjar. Det är Räikkönen som tekar. Och då är det Berglund. Lilja. David Lilja. Åh, här hittar han läget. Och han skjuter utanför såklart.
Torell, Torell! Och det är bra räddning igen av Engstrand. Nej, det där är så slarvig passning. Nej, det går inte. Alltså hur? Det är så långa dragningar och jag förstår inte hur Engstrand går på det där ens. Eller Sten. Alltså, så sjukt oförtjänt. Nej, det går inte att göra någonting på det. Slidepassning och sen kommer... Jag vet inte vad som händer, de får typ två bra läger och sen har de inte gjort mer matchen. Svintråkigt. Och där kommer reduceringen till 2-1. Och vem är det? Inte såklart. Jo, det är Linus Karlsson som trycker upp den i nätmaskorna bakom Engstrand. Och ja, det är lite sjukt här. Det är inget annat läger. Vi ser att det finns lite lucka att faktiskt kunna få in den där på något sätt. Och vi gör det också. I krysset är det tänkt. Och då är det ju såklart fjärde linan som kommer in nu. Eller första då. Bra handlingsredskott. Engstrand, jag vet inte vad han gör i kassan. Sätter sig ner. Öppnar läget extremt mycket för att faktiskt få in pucken där. Ja, Hansson får inte till det där läget. Torell! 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 Och då är det mål! Inget mål, säger domaren. Och då ska vi se här. Nej, jag försöker... Ja, jag kan kanske inte göra så himla mycket i det läget när det... Ja. Det var lång tid. Ja, han täcker för att jag ska kunna komma undan där. Domaren säger... Goal! Det är goal! Domaren säger mål. Och då är det kvitterat i Karlskoga. Och det är Gustav Torell. Det är godkänt. Faktiskt. Det är märkligt, men ändå. Det kommer. Fåll puck! Han har den! Han har den extra! Och Karlskoga går på byte. Här kommer Fatt. Här kommer! Nej. Åh nej! Han missar upp ett mål. Ja, bara en av Sten. Där i slutet. Och då leder vi. Inte. Det är 2-2 va? Ja, det är 2-2. Fortfarande. Ja, det är väl 2-2. I alla fall bra period av oss inledningsvis. Tycker jag ändå. Pushar på bra förutom målet som vi släpper in. Sen tappar vi lite där i slutet. 2-2 i alla fall och Engstrand är... Ja. Engstrand storspelar och storspelar och storspelar. Men nu ska det vara slut med det. Nu ska en puck in. Det är bestämt. Det är beställning. Kom igen nu. Ah, här kommer, här kommer. Nej, Torell försökte finta bort målvakten. Och det är farligt där igen. Farliga skott från blå. Vi kan trycka där också. Här kommer Torell. Försökte få till det. Passning. Torell spelar bra nu. Lilja försöker vinna pucken, men då istället Kristianstad. Kommer till ett bra skott, men ingenting där av det. Torell. Det är snart här. Alltså jag förstår inte hur min spelare inte, ärligt talat, kan passa. Jag kan inte passa min spelare. Alltså det ser man till och med på, alltså på riktigt. Här försöker jag passa. Nej, det går inte. Så jävla rep bullshit typ.
Det är första linan inne. Jag kommer. Målvakten utblockad. Skoga. Fakt. Här kommer Lilja. Och det är bara pressat. 25 sekunder kvar. Nej, nu är det bort då för fan. Han räddar ju allting där målvakten. Helt sinnesfull. Och Karlskoga. Utvisning kommer inte rädda oss nu. Här kommer. Och det. Nej, han räddar ju allting den här målvakten. Alltså fy fan vad tråkigt det här är. Alltså han räddar ju allting. Nej. Det går inte, jag målusäkta att jag förlorar den här matchen, men det är helt omöjligt. Jag skapar de bästa chansen av allting, men nej, de kan bara komma och skjuta 3 mål på 10 skott eller vad det är. Alltså det är helt sinnesfullt. Deras mål är storspelar, vår mål att göra nada för att hjälpa dem. Nej, jag vill inte visa. Kolla så att det ser 31-13 25. Det här var bara ett passningsprocent. Helt jävla sinnesfullt. Det går inte, det går bara inte. Men om ni gillar den här videon så glöm inte tumma upp den. Ibland kommer det sådana här matcher där datorn bara får tur med allting. Och ja, det är ren jävla tur att de får in 3 mål. Får gratis friläge och massa gratis läge. Och sista lägen vet jag inte hur vår jag inte kan få passa till min spelare. Helt jävla sinnesup. Sen satt få pucken där. Men nästa match är mot rita hästen helt enkelt. Men om ni gillar denna serien, glöm att tumma upp det. Kommentera något under att prenumerera på notis klocka för att inte missa något. Ja, och det brukar bli såna här matcher när jag spöar upp datorn, men de får alltid mål på allting, som sagt. När jag har pressen och allting, då får de alltid mål och då är det alltid så. Men vi ses i nästa video, så ses vi då. Ha det gött och hej då helt enkelt. Helt jävla fuck.